välkommen tillbaka till kanalen. I den här videon så hade jag tänkt att det skulle bli som en liten Halloween-video. Och jag hade tänkt att jag skulle rita av den här fladdermus-ketchupen. Den är så himla gullig, så jag älskar verkligen ketchup-fladdermus. Och jag vet att jag sa att jag skulle sluta med att göra såna videor. Men jag tycker själv att för det första är så himla roligt att göra. Jag vet inte varför, men jag tycker verkligen att det är så himla kul. Alltså, jag gillar ju rita och så, och pyssla. Och så gillar jag filma såklart. Och sen gillar jag, tycker det är jätteroligt att snabbspola och lägga på musik. Så jag tycker verkligen det är typ en av de roligaste videorna att redigera, om jag ska vara helt ärlig. Så att jag kommer bara göra det lite mer sällan. Och ja, i det här fallet så blir det som en Halloween-video. Så att det är i alla fall den här ketchupen som jag ska rita av. Alltså en jättegullig fladdermus. Alltså den är så himla himla söt. Jag älskar den. Jag fick den i somras. Så att den är ganska ny, eller typ i våra somras, jag är någonstans där omkring. Så att den är ganska ny. Men ja, nu tycker jag att jag slutar prata och så kör vi igång och ritar istället. Så här blev alltså fladdermusen. Jag tyckte den blev ganska bra, jag vet inte. Men jag är ju inte världsbäst på rita. Alltså jag menar, man ser ju ögonen är lite olika och här är helt olika. Jag råkar göra jätterunt här och knappt någonting runt på andra sidan. Öronen är också ojämna, så att ni ser, jag är liksom inte proffs på rita. Men jag gör den bara för att jag tycker det är kul att göra det. Och alltså jag, ja. Men ja, jag gör det ju bara för skoj skull, inte för att det ska bli jättebra, för att det kommer inte bli jättebra, men jag vill försöka göra så att det blir bra. Men jag tyckte ändå det blev ganska likt,
Kanske bara att kroppen var lite för smalare. Jag tror jag skulle göra lite större. Ja, magen lite större. För det ser lite för smal ut. Men ja, alltså kroppen ser för smal, alltså för liten ut. Men det brukar ju som sagt vara superfetcher. Bara att, eller som sagt har jag sagt det. Jag vet inte, men att de har väldigt så här liten kropp och stort huvud, det är ju så Petshopper är. Men jag tyckte här var kanske lite väl att den hade lite för stort huvud och liten kropp. Men annars tyckte det blev bra. Så att ja, jag tyckte resultatet blev bra. Och så satt jag några fina och söta läskiga ska de ju vara. Halloween-klistermärken också, så att det skulle bli lite fint. Så ja, jag tyckte den blev bra. Ja, men det var i alla fall den här videon. Och tack så jättemycket för att ni kollade. Glöm inte att följa mig på Instagram, det heter LPS-tuva, om ni vill se lite mer vad jag gör. Eller vad som händer i mitt liv, eller ja, mina filmer. Om ni har någon fråga eller något ni undrar så kan ni också skriva till mig där. Eller om ni bara vill skriva något om mina videos, vad ni tycker om dem, för eftersom ni inte går att kommentera här. Och så ligger också upp väldigt många fina Pet Shop-bilder. Och just nu håller jag på att lägga upp jättemånga fina Pet Shop Halloween-höstbilder. Så att ja, ni får gärna följa mig där om ni vill se dem också. Och glöm också inte att prenumerera på min kanal ifall ni inte gör det och gillar den här videon. Om ni tyckte den var bra. Vi ses i nästa video. Hej då!